Mira förenklade A multiplicerat med B plus C i parentes till AB plus C. Albulena fick svaret ABC. Var det någon av dem som gjorde rätt, motivera ditt svar. Okay. Vi ska räkna själva. A multiplicerat med B är därmed C i parentes. Det betyder att vi ska multiplicera en A till båda då. Då har vi AB och därmed AC. Mira gjorde fel. Albulena också gjorde fel. Så inget av dem som har fått rätt svar. Eller gjorde rätt. För Mira så glömde hon att multiplicera en A även i termen C. Inuti parentesen. Albulena fick ja. Rak. Multiplicerade jag rak in igenom som inte bra. Därför vi har ju plus mellan B och C.